Hej! Handlar du mestadels på nätet, precis som jag? Där kanske du har fått ett sånt sms som det jag precis fick. I så fall kanske du har blivit offer för ett bedrägeriförsök. Det finns vissa saker som kan hjälpa dig att avgöra om ett sms är på riktigt eller inte. För det första, förväntade du dig att få ett sms? Känner du till den här avsändaren? Om inte, då är det bara att radera sms'et direkt. För det andra, ibland så skriver de att något är brådskande eller att jag måste betala extra pengar för att få ut mitt paket. Detta är också tecken på att det inte är på riktigt. Men för en säkerhets skull kan du gå in på nätet och hitta den officiella hemsidan från avsändaren och ringa dem och fråga om det faktiskt är något som är fel med din leverans. Om du misstänker att du har blivit offer för ett bedrägeriförsök, då anmäl polisen direkt eller kontakta oss gärna på banken.